Vad gör du nu för tiden? Hänger du med? Okej, nu är det så här. Okej, Kerstin, för jag vet en sak. Det är faktiskt din födelsedag. Jag önskar att jag kunde vara med och fira den, men det går ju inte såklart. Du är den bästa tjejen, men jag vill bara skicka en hälsning till dig. För jag vet att du är söt och snäll och rar, och jag vet att alla tycker om dig. Så denna låten, den är till dig, och jag hoppas du kommer att gilla. För Edith är din bästa kompis och fick mig att skicka denna, men inte grilla. Jag vill bara säga roliga saker för att du vet att jag är ganska bra på att rappa. Jag improviserar texten i mitt huvud för att jag vet att jag är helt fuckad. Men folket gillar den för jag är som jag är. Jag kan inte göra något åt det. Men jag vet att du är Kerstin. Du är den finaste tjejen på denna planet. Så jag hoppas du diggar och att din födelsedag kommer att bli den bästa. Är det någon gång du är i mitt hood, så är det bara ringa så vi kan festa. Nej, allvarligt talat. Riktigt kul att du fyller år, Kerstin. Hoppas att din födelsedag blir den bästa och att du umgås med underbara människor som älskar dig för den där. Krippa är riktigt tacksam att du gillar det jag gör, och jag är jävligt glad att du är mitt största fan. Hej ho, let's go.